Okej. Jag har ett litet quiz till tittarna. Ja. De tittarna som har varit med på internet, kanske nu de senaste veckorna, vet ju då att vi står utanför ett ställe som är en bar som är helt galen och som stänger klockan 2 och man går hit och dricker Gränges varje dag. Är det Lion Bar kanske? Så är det. Bra. Vi är tillbaka med succéserien Hur hög nota kan vi få? Punkt, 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 punkt. Konceptet är att vi kommer sitta inne på den här restaurangen eller baren i 2 timmar och äta och dricka. Och så ska vi se hur mycket kommer vi upp i. Idén till den här serien kom ju fram till att, om jag säger till Adam, Adam, du får gå in på den här restaurangen. Ja. Du får äta och dricka hur du vill under din slott som brukar vara 2 timmar. Ja. Åh, du ska ta dyra goda grejer, tänker du, eller hur? Exakt. Det är det som det är baserat på. Så vi har 2 timmar på oss från att första drink eller första Gränges eller maträtt kommer in då. Mm-hmm. Detta är signaturen för Lion Bar då. Plankstek, öl, Gränges, 134 kronor. Det är billigt. Det är billigt. Fram till gången 19 då. Efter där så är det 141, så det är inte så jävla stor skillnad. Och för er som undrar, nöt eller fläsk, så är det fläsk för det står där. Men man kan byta till nöt om man vill då. Oj, oj, oj. Ja, den fastnar direkt vid menyn. Ja, men jag tänker att vi kan hålla på den lite. Vi håller på menyn. Mm-hmm. Svartdiskokulen. Det är efter afterpartiet. Här är klassiker. Så här. Bacon-snacks. Ja, det kan nog bli en sån för mig sen. Och en sån vanlig. Det tar mig tillbaka till simhallen i höger. Ja, en klassisk trevlig bar liksom. Ja, ja. Eller? Mm. Jag har varit på Lion Bar, det var länge sedan i och för sig. Det var, var det 2014 kanske, i Stockholm. Då låg det där vid Slussen, vet du, originalet. Men det var innan låten, va? Innan låten, innan TikTok, innan det etablerade sig vidare. Just det. Det var ju en, får man säga så, det var ju känt för en sunkpub förr. Men jag tycker inte det känns så länge. Upp sig, va? Mm-hmm. Det är mycket neonskyltar på alkohol. Så här bakom har vi Jägermeister. Santé Bacardi. Bacardi. Den vet man, det kan vara vad som helst. Mm. Ja, vi ska vi lägga först av beställningen eller? Ja. Vad är det dyra som har? Huvudet. Det är bara öl. Men är det, det är extra pris på den plankstek och öl? Inte om du tar nöt, va? Det är fortfarande extra pris, men den är lite mer än den med fläsk. Är det allting extra pris? Ja. Det skulle jag nog se här. Happy hour every hour. Okej, okay, det är alltid happy hour. Okej, okay. Men jag kommer börja med sån nötplanka. Ja, absolut. Men jag tar klassiken. Ja. Plankstek har jag alla. Absolut. Vill du också öl en till eller? En Gränges, det måste man nästan ta här. Ja, vi känner på det. Vi börjar så här. Ja. Det är 04 som ingår. Finns det 05? 05 går att lösa, absolut. Ja, men jag tar... Det är bara 10 spänn till så får ni 05. Ja, men jag kör på det. Ja. Ja, men nej, jag tar 04. Så, ja, jag kommer lägga en beställning till, tror jag. Jag smackar på med en örtmarinerad ryggbiff också. Jag tar en baconburgare också. Ja, kanon. Och han är snabb med ölen. Ska vi skåla den då? Så startar vi igång det här 2-timmarsprojektet. Klockan är nu 14.34. Ska vi ha timer? 14.35. Ska jag ta en timer? Ja. Tidtagare ut. Start alltså. Skål. Okej, nu har 2 timmar slutat börjat då. Ja. Skål. Jag kommer nog teleportera till slutet av videon. Som förra veckan kanske. Du tänker det? Nej, jag kommer inte använda den här som teleportmedel. Smaken fick jag med att teleportera tillbaka till Roy kan jag säga. Om en lyser för fort så kommer jag teleporteras fram till halv 4. Ganska enkelt. Det är ganska trevligt, va? Ja, jag har en lite läskig, va? Enligt låten ska man gå hit varje dag och dricka Gränges varje dag, säger man. Men plankstek och öl på 134 är skitbilligt. Dicto de mozzarella. Det kostar 79. Den kan vara bra, vet du. Det kan vara bara någon en. De har ingen mat över 200 kronor. Det är trevligt. Kommer vi ens upp i 2000 kronor? Nu ska Adan äta. Jag ska gissa han kommer att ta. Jag tror han tar örtmarinerad i ryggbiff. Vi säger att du är sugen på Adam. Ah, det skulle vara gott med en drink. Ja. En pina colada, säger vi. Då kostar den 99 spänn. Ja, det är ju fördelaktig prissättning på Lion Bar, ska jag säga. Jag gillar sådana ställen. Det här kan nog. Sådana här klassiska dunkpubbar. Ja. För det är inte, kolla, menyn är otrolig. Men detta är inte sunkpubb längre. Men vad är det dyraste? Jag kan köpa en mousserande flaska och dra i mig. Men det kostar bara 349 spänn. Det är inga pengar. Och den kommer sätta stopp. 350 spänn. Nej, 319. Ni har ju hört lite priser här nu. Tittarna kan kommentera. Vad tror ni notan hamnar på? Eller så spolar man bara fram och så ser man. Ja, och så skriver man rätta svaret. Det hade jag gjort. Men det kan man göra om man vill. Lura systemet. Ja. Lura oss. Jag vinner dock ingenting. Vet du vad jag gjorde en gång?
Jag har såna plankstegsplankor hemma. Och de ska man ju marinera, oj, marinera skitet. Så i molja, så att de håller sig. Men så skulle jag göra tre. Jag tänkte inte på det, så jag bara tar de två. Och så tog jag en skärbräda. Alltså en vanlig sån skärbräda. Tänkte jag, men jag gör plankstek på den bara. Ah. Den blir svart alltså. Men jag tänker att de här plankorna som de har, de åker, det är många som beställer in och ut, in och ut, in och ut. Alla de plankorna kanske bara rullar hela dagen så, in i ugnen. Konstant. Du ser ju på bilden där, den är ju svart i hörnet. Ja, till och med den. Och då har de tagit sin finaste planka för fotot. Adam, jag måste också börja tänka på, för när han kommer tillbaks, då måste jag få en ny beställning. Hur lång tid har vi gått nu? Det har gått väldigt lång tid. 13 minuter och 50 sekunder. Oj. Ja. Det var båda plankorna. Ja. Det har fläskplankan där till dig. Det vet han. Och så har vi den biffplankan där. Mycket då. Bra, tack så mycket. Så det Adam har fått in är den mest klassiska menyn då. Mm-hmm. Det är en fläskplanka och Gränges. Absolut. Åh, du får ännu mer. Nej, det är din denna. Ja. Okej, okay. Jag ska bara ta på. Otroliga pommes. Jättegoda var de. Adam, jag har senap den här borta så om du vill ha det får du säga till. Mm-hmm. God. Frön på, eller persilja. Ja. Något ört. Jag ska ta ett bett på moset. Plankstek är ju sköj. Det är roligt. Bra va? Ja. Jag har två stycken fläskisar. Valle. Valle. Vad kostar plankan enbart? 99 spänn. Nej. Jo. 99. Oh. Det är ju kanon. Jag älskar fan plankstek. Det är kul. Mm. Det är roligt att det serveras på en planka. Det är roligt att moset ligger så. Det är lite som ett event att äta. Ja. Men han har fått lite uppsving då. Känns som att plankstek back, alltså för några år sedan var lite sunkig. Ja, exakt. Och det är bara jättedumt. Så han är så himla trevlig. Jag har en till som ligger där. Likadan. Enda som har skjut sig på de här två rätterna är att potatisen är friterad eller kokt. Mosad. Ja, mm. Jag måste börja dricka Gränges. Skulle jag kunna få en alkoholfri pina colada? Söt och god. Bra bryt. Men var är min sparris? Där? Nej. Jag har ingen sparris på den. Det ser ut som sparris, men det var Harry Knär. När kom planksteken? 50-talet. Ja. Jag fick inte planksteken från mina förslag. Mina förslag är hjulet först. Okay. Sen kameran, sen klockan, bilen, elektricitet, glasögon, telefon, glödlampan, internet. Planksteket är med på listan. När det fanns planeter, det är någon idiot som skriver det. Är från Ungern är det. Oj. 1900, prick. Oj. Budapest, kommer man. Så har vandrat hela vägen hit då. Ja, till Lion Bar. Och hej. Och så. Perfekt. Jag tänkte jag beställer igen. Mat? Ja. Mm. Jag skulle vilja ha fish and chips. Ja. Och den stick till den mozzarella. Mozzarella sticks. Jag fixar. Vill du också ha någonting? Jag kan ha crispy chicken. Absolut. Tack. Skicka in här. Kolla. Mm. Paraply och skit. Oj. Och ett bär. Ja, classic körsbär. Otrolig. Har ni säkert varit planka tidigare? Nej. Det här är min första planka. Skjutat. Det är bättre än förväntat, eller? Mycket. Ja, ja. Gud, ja. Jag tror att det skulle vara, farligt sunkigt, men det var inte. Nej. Det var jättebra. Absolut. Ja, det är. Alltså en pizza och en cola är dyrare. Och kan jag hoppa in på min hamburgare? Smashad. Är det? Ja. Det vi jobbar med. Hur är Maillard-effekterna? Bra. Vi har barbecue, bacon, Maillard-burgare. Ja. Inlagd rödlök, tomat och så, vad heter det, en kruksallad va? Och så en Gränges-dressing va? Kan man. Mm. Och framme ska man dra en Gränges till det va? Ja, ja. Grängesberg heter det. Ja, det är från Grängesberg. Grängesberg ligger, det är 4 timmar härifrån i alla fall. Jag ska se. En bra bit ovanför Örebro, mellan Örebro och Borlänge. Där är det de tillverkar detta guld då. Det pommesen är ju, de är goda men det tar lång tid att äta dem. Ja. Man är ganska klar efter en portion pommes. Ja. Alltså, efter det så vill du inte ha mig. Nej. Jag kommer köra pommesfritt. Hur då? Resten av den här bilen. Ja, men hur? Allt är pommes. Nej. Caesarsallad kan du ta. Fish and chips är ingen. En halloumiplanka kan jag ta, om jag orkar. Fish and chips är inte, det är inte pommes. Vad fan är chipsen då? Just det. Beställde jag en Gränges? Nej. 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 Ja. Ska du ta en 05? 05.
Min biff. Det är en jättesena. Det är jättesena i den. Någonstans, men jag ser inte hur det är rött. Okej. Okay. Nej. Här är enorm. Så. Tack. Crispy chicken. Mm. Så kommer mozzarella sticksen här också. Tack, tack. Hallå nu. Vad är det för sås? Är det sån här blue aioli. Cheese? Ja, det är gott. Uh-huh. Vitlöks aioli. Ja. Eller kan det vara någonting annat som inte är vitlök? Nej. Mycket mat. Jag tog nog den dyra hamburgaren. 139. Är den god liksom? Är den en bra smash? Jag äter ett sämre. Ja. Det är också bättre. Ja. Ja, Hank. Fan, mycket mat på den. Så mozzarella sticksen, varsågoda. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Salsa till. Gött. Fina. Varm. Men jag kan fräsa till med lite citron. Jag måste beställa mer dricka. Kan jag få en Virgin Mojito också? Fluga. Han vill åt dina mozzarella sticks. Ja, men får han sen. Han har inte, för vi har inte blivit en trio. Du och jag fluga. Jag skulle säga att det är mitt final friterat. Men jag har rätt mycket friterat här. Mm. Mojito. Varsågod. Tackar. Han var limey. Måste bryt. Fiskbit mot limen. Jag kommer att beställa lime på kaffe. Det är det. Jag får verkligen igenom, alltså tumme upp för persilja. Det ser väldigt trevligt ut. Ska vi börja för persilja tycker jag hemma? Ja, men den måste vara nästan smulig bara. Den är otroligt fin här. Kan jag... Den här också. Maten är sjukt jobbig att äta mycket av alltså. Otroligt mättande med friterat. Mm-hmm. Jag kan ta min sista styck. En salsa. Konstigt kombo. Alltså, det är en jävla fluga. Va? Fluga. Jag ska ta en paus bara. Ska jag beställa in diner? Ja, jag ser det. Men den är lätt att servera. Det går fort att få in den. Ja. Frysta ankorta. Skär en bit. Jag ska också ha en sån. Med grädd. Ja. Sprutgrädde. Ja. Och frysta ankorta. Ja. Kanon. Och ska en pina colada. Ja, du hinkar drinkar du då? Det är dyrt. Jag måste beställa. Vad tror du? Okej, vi kan beställa lite igen. Vi har två daimtårtor. Ja. Två stycken. Daimtårtor. Daimtårtor, ja. Ja. Mm. Och så vill jag ha en till som pina colada, virgin. Ja, well. Lime är det. Ja, undrar vad notan är på. Vad tror vi? 1200. Alltså, jag tror det knappt det. Kommer daimen. Den var stor av dem. Det var jättestor den tårtan. Det var ju skitstor den. Bra. Inte som det ska vara. Tack. Ja. Så där grabbar, varsågod. Tack. Jag tar den där också. Ja, tack. En jättetårta. Det ligger en trekant med daimtårta. Ja. Så fyller han upp det för att det ska bli en rektangel. Ja. Med grädde. Det är otroligt. Det där är ju jättemycket. Men han kommer vara god alltså. Vad är det för sås? Kola? Nej. Nougat. 12. Hård. Hård och hårig. Jag är sjukt trött på friterat. Jag har inte ätit så mycket friterat här. Jag är jävligt less på friterat. Kan det vara godaste tårtan i Sverige? Jag ska fråga om den har en Red Bull. Jag väntar ögonkontakt. Den är, den är ganska dyr. Vinka för först. Är det för först? Ja, för först. Jag tyckte så för service. Nej, för förrest.
så låg bakom. Nej, jag sticker. Jag kanske får hans attention där. Håll upp lyft flaska lite. Nagga lite på toppen. Skulle jag kunna få en Red Bull? En vadå? Red Bull. Jag behöver motarbeta friteringen. Med tjur. Men den här sockrade. God. Den luktar gott. Nattklubb alltså, så jävligt. Ja. Den är så jävla god. För den är jävligt god den sockrade. Men nu har jag så här mätt så att det är jobbigt att sitta. Är det så? Men den gjorde, den satte stopp. Den är kompakt. Du har ditt första smak. Jag flyttar på den här så att tittarna får fri insikt. Och du undrar vad målet är. Det ska se ut så här sen när du är klar. Den var väl jättetrevlig. Ja. Tack så mycket. Vill du ha något mer? Jag ska suga på det. Ja, men jag ska beställa. Jag vill ha en halloumi-burgare utan pommes frites. Boom. Jag vet att jag börjar bli mätt när jag börjar hänga på bord så här. Jag får ofta, så jag har lärt mig att jag ska ha långa tröjor när jag gör såna matgångar för att eller mat, mycket matgrejer. För att få skavsår på armbågen. Det är därför jag har inte vissa stickade tröjor på mig. Nej. Är det så här grovstickat och det sitter så är det superont. För jag har mätt länge sitter så här och så skaver det fast så har jag såna här brännsår. Gräddkrema eller daima. Daimkrysset. Ja, men grädden var ganska trevlig. Och tillsammans skapar en otrolig harmoni. Luftig, va? Smakar inte så mycket. Nej. Vanligtvis i de här videorna så brukar vi sitta och äta alltså länge. Jo. Typ som korean barbecue. Det kommer in saker hela tiden så. Jo. Men någonting jag har lärt mig är att är det billigt så blir det mätt. Det Adam gör nu är att titta på menyn och se vad han ska köpa. Tack så mycket. Tack, tack. Så ser det ut. En nackdel jag kom på direkt med att köpa denna. Halloumi. Det får ätas fort. Ta en sån cheeseburger. Var är det? Nej, de har det här. Jag kan ta en sån chips som ni har på hörnet där ute. Ja, snacks. Ja, bacon snacks. Och så kan jag ta en sol. Sol. Jag har dubbel. Vill du ha sour cream och barbecue? Nej, det går bra. Bara barbecue. Ja. Väldigt tung. Jag tror den väger 4 gram här. Nu är en halv hantel. Åh, jävlar. Oj, vad stor den. Ja, tack, tack. Det var jätte. Det var en stor. Alltså, jag tänkte att den är tvådelad. Men han sa, vill du ha båda? För den är dubbel. Och du sa, vi menar med att du inte vill ha dubbel. Nej, det var det jag menade. Men det var inte det du fick. Den är tung. Den är är det standarden? Det är den vanliga. Alltså, jag blir chockad över priserna. Här har du att göra. Ja, jävlar. Men det kanske är därför det har kommit TikTok-låta. Om Gränges. Nej, men om stället. Ja. Det är ju otroliga portioner för pengarna. Alltså. Ja. Men jag tror inte vi är uppe, det är inte över 2000 kronor. Nej, 1200 typ. Det är för billigt. Alltså. Detta är den dyraste drickan, förutom dina drinkar. Den kostar faktiskt 69 kronor. Oj. Och då hade den nästan fått 2 Gränges för det priset. Detta är ju först, det är ju historiskt den här hög nota på Lion Bar. Inte i en enda av de här videorna i den här serien. Mm. Så har vi varit så här slagna det sista.
Utan vi har alltid varit glada i hågen, ända in i sista minuten. Man har beställt och beställt. Nu är det 5 minuter kvar. Jag hinner nog beställa lite till. Men jag är otroligt mätt. Jag vet. När vi var på senast nu, Korea. Då grillade du. Ta lite tid. Men här finns det liksom inget annat att göra än att äta. Man kan gå på toa. Ja, det är det enda roliga. Får man sova? Ja. Jag ligger på... Det är ganska många eluttag här också. Det är superobekvämt detta. Var det? Ja. Vad goda de här är för. Alltså, bra smak. God smak. Okej, nu är det 1 minut kvar. Ja. Det känns som det är svårt att komma upp på hög nota på Lion Bar, va? Alltså det kommer inte vara rekorddyrt idag. Nej, men det var väl inte meningen. Men för fan, jag är jättemätt alltså. Det var otroligt jobbigt. Nu då ska vi se vad den notan slutar på. Vi går fram till bartenden. Vi går fram till baren. Nu väntar vi då på bartenden. Ska komma och berätta hur mycket vi är skyldiga honom för den här 2-timmarslotten. Vi ska väl betala. Ja. Mm. Vad tror vi att vi ligger på antagligen? Det vet jag, för det stod 1682 kronor. Okay. Ja, det kan man säga. Verkligen. Ja, ja. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Det var hög nota på Lion Bar. Ja. Notan blev inte så hög, men mättnaden blev desto högre än vad pengen blev. Det är så fruktansvärt mätt alltså. Så att, vill ni höra vad vi har att säga om saker och ting så lyssnar man ju på podden Pratkomma. Onsdagar. Vill man se oss igen så är det ju nästa fredag. Då är vi tillbaka. Ja, just det. Det är fredagar vi släpper, va? Med nytt äventyr. Är det fredagar vi släpper klipp? Jag tror det. Eller har vi bytt dag? Det är den sämsta dagen att släppa klipp, enligt statistiken. Jag vet. Men vi håller i. Ja, vi håller i och håller ut. Ja. Som Tegnell sa. Ja. För några år sedan. Fast det är inte pandemi nu. Nej, jag vet.